Oké, dan zeg ik dat we helemaal door. Dat ligt in zijn. Wait, so that little one. Ja, vad säger du, Isak? Alla. Inte konstigt att det dröjde så länge. Inte konstigt att det dröjde så länge. Den är Isak. Hur ska vi göra med den då? Den är redan död ju. Ser du inte allt blodet? Stoppar in den där igen.